OPF nummer 3, thermal percent R, 30 kronor av 50, så har vi andelen skulle vi räkna. Och andelen är hela tiden delen av det hela. Så delen är 30 och hela är 50. Förlänger vi med 2, förlänger vi med 2 så får vi 60 av 100. Eller 60%. Det här är A. B. 24 meter av 200 meter. Det här är andelen. 24 av 200. Så har vi, om vi förkortar det med 2, varför det? Därför jag vill ha 100. Jag vill förkorta med 2 så får jag 12. Så det är 12%. Gör det.